God morgon, god morgon och välkommen till kökets middag. Idag ska jag gå och ge mig på att göra paj faktiskt. En grön paj, matig grön paj. Vi ska ha lite purjolök i den, broccoli och fetaost i själva pajen. Sen vi toppar den så här med stekta grönsaker, svartkål, spenat och lite stammarna från broccolin där och lite mandel. Sätter igång med pajen på en gång här. Ja, här används ju hela grönsakerna nu. Från början till slutet på purjolöken skär vi upp här. Och det ligger något med broccolin. Vi ska plocka ner de här buketterna där som är överst. Och så kommer vi fräsa det med purjolöken. Så kommer vi spara stammarna för de är supergoda. Så vi hyvlar dem tunt. Och så kommer vi steka dem tillsammans med svartkål och spenaten. Så använder vi hela grönsakerna. Det känns ju bra, eller hur? Nu ska vi göra stanningen här och då ska vi ha lite ägg, grädde och så ska vi riva ner lite muskotnötter och också lite salt. Så ska vi hälla den påfyllningen sen i pajen. Muskotnöt, det är ju kompisen till spenat bland annat och potatis, men också till grönsaker överhuvudtaget och purjolök som är pajen. Man får ha ner hur mycket man vill, men inte för mycket. Det är liksom grejen. Ha lite grann bara, för att det liksom, den tar mycket smak och det är helt underbar. Ja, jag är ju ingen mästerbagare, men det här pajdegsreceptet, det ska ni pröva. Det är med grahamsmjöl och vetemjöl och sen så har jag bakat ut det i formen först och sen så fryser jag pajdegen. Och så stoppar jag in den i ugnen helt stelfrusen och då faller inte kanterna ner lika mycket. Det är mycket bättre sätt att göra det på. Nu ska jag fylla på här och ha i äggstanning och så bakar vi den i ugnen här hela pajen. Gillar ju att ha sallad till paj och nu ska vi göra en liten stekt sallad här. Alltså det är svartkål, lite stammarna från broccolin och spenat. Kommer bara svänga det snabbt här, bara råsteka det snabbt som tusan. Kommer vi toppa det på pajen och lite flagad mandel och sådär, det blir så gott. Och nu ska vi göra lite yoghurt också, jag tycker också att ha lite sås till pajen. Och nu ska vi bara blanda lite yoghurt och frusen dill. Frusen dill är faktiskt underskattat tycker jag. Jag tycker det är ganska bra att ha i dressing och sådana saker. Super, bara lite frusen dill och yoghurt och salt. Vi är snart färdiga. Hur underbart är det inte att toppa upp pajen, jag älskar det. Med lite grönsaker stekta här nu, så fina. Lite flagad mandel i sista på toppen. Servera det här med lite dillyoghurt. Receptet finns på köket.se. Lycka till nu, hej då!